Hej, välkommen till Dual Digger med Extra med Figgen och ett nytt avsnitt av Evil Genius. Jag tänkte faktiskt börja om från början eftersom det gick ju så där sist. Jag tar en annan ska vi se, take control of change you mystical specialist insert evil genius powerful global network bla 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 hidden influencer bla bla bla. Och sen har vi tjejerna take control of Alexis bla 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 multimillionaire hires bla bla bla. Ja, vi kör Shenyu. Så att det blir en annan nisse till Evil Genius. Och vi har då en annan henchman också. Så den här killen. I think here. Och så har vi den här nissen. Yes, yeah. Very well. Vad heter han då? Glenn? Jag har ingen aning. Okej, nytt objekt i alla fall. Ensure a healthy minion building barracks, bla bla. Den här gången vet vi då lite enklare hur vi ska strukturera upp det. Jag tänker till exempel att vi ska ha en lång korridor till att börja med här. Inte jättelång kanske. Vänta. Hur lång kan vi bygga den? Kanske här. Försöka planera lite bättre än vad vi gjorde sist. Och sen en lång korridor genom hela faderullan. Och sen trycker jag egentligen puff där. Och sen då en dörr precis här vid ingången. Och sen fire extinguisher för sakens skull. Så där då. Och sen är det egentligen bara vänta på att den ska byggas klar. För någonting jag märkt förut, det var ju liksom enorma problem med att skaffa minions. Då ska vi göra barack här, tänkte jag. Och använda så mycket utrymme för den här baracken vi bara kan. Så, nu har vi maximerat den här. Och sen dörr då. Och sen ska vi tänka lite här. Säg att vi har 100 minions. Sex, åtta, tio, tolv. Object purchase order confirmed. Då borde det här bli 24. Så. Object purchase order confirmed. Object has been ordered. Object purchase order confirmed. 32. Så kan vi börja med. För det är ju skåpen då som gav extra minions. Object purchase order confirmed. Object has been ordered. Sen egentligen gör något sånt här. Object purchase order confirmed. Object has been ordered. Men inte använda allt nu. Object purchase order confirmed. Men jag tänker lite så att det kan vara bra att investera i det här till att börja med. Så vi får upp antalet minions i alla fall, så det går lite snabbare att bygga. Sen, så där då, så har vi lite skåp. Så. Då får ni jättegärna... Oj! 1 miljard agenter på direkten. Tack så mycket. Vad är ni här inne? Ni får komma igenom här. Så ni kan gå ut. Kan inte jag bara öppna dig? Anyone can use this door. Stå inte där och umma. Det blev en rendering klar. Det var därför det lät. Ska jag behöva döda er allihopa eller? Just nu sa jag liksom ingenting som är farligt. Undrar vad han har för attack dock. Vågar vi attackera där nu? Vad han sen? Han har Psychic Terror och Smooth Operator. Ska vi se. Börjar rekrytera mer sådana. Det är tydligt att jag skulle behöva någon typ av fälla här alltså. Object has been ordered. Nej, bort. Nu ska vi tänka att de går in här. Och
Så sätter vi en dörr så, så de får lite problem. Vi ska ha en poison gas trap där. Och sen struntar vi wind machine och så får det vara... All construction workers are busy at the present time. Ah, yeah. Object purchase delayed. Hur gjorde jag det? Så, tack. Vi får ta hand om de där nissarna sen. Vad hade vi mer då? Before you can send minions to the world, Act of Infinity, you need a control panel. Och sen så behöver jag då eliminera dem där. Då kör vi ett stronghold här. Och det verkar som det inte behöver vara alldeles för stort faktiskt. Oj. New home build order confirmed. This object will be purchased when a minion is available for duty. All construction workers are busy at the present time. Object purchase delayed. Oh. Sådär. Det blir nog bra. Object purchase order confirmed. Oj, vad de laggar fram. Och egentligen skulle vi ha en dörr här också då, så att om någon kommer igenom dörren då var splott. Sen skulle egentligen den här dörren varit här så vi kunde sätta plattor här också då. Alltså, typ platta, platta, gas och sen en dörr så. Vi ska se vår kära genius här, kan ju ta boost upp där. Speedmässigt. Do this now. Vi ska se vad du har för attack här. How tiresome. How tiresome. Jag vet inte vad han heter ens. Kör han hand-to-hand combat eller? Ska du döda han idag eller? Ja. One can hardly be bothered. Death is all they're fit for. Maggots, they will perish. Så där. Det är inte så svårt. Task complete. Yay. Och då behöver vi bygga kylrum då. Och det gör vi nog sen. Nu ska vi se. Vi ska längre in här. Så kör vi en korridor först, så vi inte bygger fel. Så någonting. Room construction underway. Säkerhet, så sätter vi en dörr där. All construction workers are busy at the present time. Säkerhet. Så. Object purchase delayed. Sen ska vi ha freezern. Och den sätter vi så. Det blev fint. New home build order confirmed. Thank you. All construction workers are busy at the present time. Object purchase delayed. Så, det där lär väl räcka ett tag. Och sen kan man göra så här, tror jag. This object will be purchased when a minion is available for duty. Mm, ja, så då har vi optimerat det så gott det går. Room construction unpaused. Och då har vi lite lager av säkerhet. Nu ska den här inte kunna... vi ser minions and henchmen. Så, tack så mycket. Kan vi få lite sånt här nu så att vi kan börja boosta upp? Room construction unpaused. Då skulle vi faktiskt göra så att vi har kontrollrummet här då. Väldigt trevligt, fyrkantigt så här. Så, då ska vi se här hur det är där. Så ringer en jävla telefon. Room corridor too narrow. Okej, då får vi ta bort det där. Så, ingen problem. Och sen ska vi även ha dörr här. All construction workers are busy. Kontrollpanel. Vi behöver inte köra så jävla mycket som vi hade sist, utan det kanske man kan utöka efter efterhand liksom. Så. Då ska vi se. Den är på G. Och här börjar det komma in sånt. Och då ska vi kunna uppgradera kapacitet 12. Så där. Då får vi göra så. Och sen, ja, självklart är det någon som lägger till en på friends-listan. Och det är sånt jag bara tar bort.
Jag tror det går väldigt mycket snabbare det här att få igång nu. För att nu vet jag ungefär hur jag ska göra det, i alla fall. Har vi lite sängar, mera sånt. Då borde jag kunna få ännu mer. 13, tack så mycket. Rekrytera, då kommer en till klar. Då kan vi få 15. Och då kan vi utöka basen mycket bättre med hjälp av mer såna här små gula nissar. Sen att de inte riktigt prioriterar det jag vill. Egentligen skulle jag bygga klart det här rummet först och sen gå till nästa rum. Det är kanske lite smidigare. En säng gissa. Eller? Nej, det var ett skåp. Det tackar vi för. Frågan är då om man ska sätta lite pengar på att rekrytera snabbare så vi får igång där. 4000 så får vi en varje sekund. Vi har ju pengar ett tag nu i alla fall. Men det är bara för att få igång byggnationen lite snabbare. Så, 17 stycken. Då kan vi dra ner den där. Så. Och sen får vi se om det börjar rulla på lite. Det borde bara drösa in gubbar här nu från C. Mycket gubbar blev det. Sen ska vi se då om vi kan få lite mera skåp kanske. Så, så där och så. Och då tar det väldigt tid det här. Det är lite synd med det här spelet. Jag vill ha en fast forward-knapp helt enkelt. Dörrar och dörrar och dörrar. Har vi fått några nya skåp? Nej. Får ni öka lite med skåpen här? Det är skåp på GC i alla fall. Det är alltid något. Och sen då. Hade vi fått något nytt rum eller? Vi får se. Nej, det hade vi inte. Så att det är egentligen bara att vänta nu. Jag tror det inte har kommit några nya nissar på själva ön. Undrar när jag kan börja bygga. Ja, man kan fler ingångar, trevligt. Två stycken. Tackar vi för. Och nu tar vi en per minut bara för att spara in lite pengar. Och nu är det egentligen det här rummet som ska prioriteras. Så att om du går hit och prioriterar upp den där. Och egentligen sen då skulle man kunna sälja av det här. Undrar om det är bara sälja eller flytta. Det är nästan bättre att flytta. Object will be moved shortly. Jag vet inte om jag får några pengar för att, alltså det är dumt att det ligger massa guld helt ute så här. Gud vad det knarrar. Är det varje gång de går på de här plattorna tror jag? Sen kan vi öka den, två stycken där. Kom igen. Börja spränga. Där står folk och latar sig. Det gillar jag inte riktigt. Men det finns väl kanske inte någonting att göra just nu. Har vi den här nissen på G? Eller ge mig dynamit. Där har vi dynamiten. Jag hoppas jag verkligen den ska in hit. Det finns inget annat logiskt ställe. Om ni inte ska mer dynamit till det där rummet, i och för sig. Så, där är alla skåp klara och då har vi 28 nissar hittills. Vi skulle kunna bygga mer nissar faktiskt. Var det någon som fes där precis? Är det någon som sa... Blir det? Object has been ordered.
Undrar om den stör det där i så fall. Object purchase order confirmed. All construction workers are busy at the present time. Men vi behöver... Object purchase delayed. Mycket minions. Vi ser. Där borde jag kunna ställa en exempel. Där. Det blir det ultimata, men sen borde jag faktiskt kunna ta och ställa hela den raden där. Så. Nu kutar de som idioter. Som sagt, en speed up-knapp hade varit otroligt trevlig. Det är lite sent nu med tanke på att spelet är redan gjort och 10 år gammalt. Så det blir väldigt svårt då att få sina saker tillgodosedda. Där fick vi en till ett till skåp. 30. Och då tänker jag sen att vi ska ha ganska mycket folk ute sen som kan samla in pengar. För det var ju lite problemet förut att jag byggde för stort. Och att det tog för lång tid för dem att samla in pengar liksom. Så, nu behöver inte du stå där, utan du kan prioritera upp den där. Now. Ska vi se, Lord Kane hette han. Henchmen are the most powerful weapons in your arsenal. Jag tänkte mer info om han. Henchmen, Lord Kane. Ska vi se, Lord Kane is all mythic for you, bla bla bla. Han är en urban legend, bla bla bla. Och... his sister's day's biggest crime was simply a result of a death lucky who misheard disorder a bit of light panic, I think, eh? As the ship Titanic sinker, så att han är inblandad i det, tydligen. Av ett misstag? Ja, det var intressant. Events interface, okej. Egentligen här skulle jag kunna ha en fälla också, men jag skulle vilja forska fram lite fällor, det ska man kunna göra sen. Sen finns det ju, om det skiter sig nu, alltså med pengarna, så finns det ett fusk som gör att det kan få pengar. Och jag, i det här spelet tror jag inte kommer tveka att använda det liksom. Nej, nu får vi ta det lugnt med byggandet. Här är inte jag satt ut en dörr där. Det är ju dumt. Kom igen, nu får ni öka lite. 37, tackar. Kan vi göra så här att vi slänger en 1000 dollar per 20 sekund i alla fall för att få lite nya gubbar så det går ännu snabbare. Det känns som redan nu har jag mycket mer gubbar än vad jag hade i förra basen. Sen saknar jag Whippet lite, utan nu har vi den här nyheten. He who walk arrive. Interesting. This is vital to my plan. So. Fem. Oj. Jag behöver inte zooma in lite riktigt så mycket på. Undrar hur mycket man kan ha liksom. Men jag tror det här har blivit bättre upplägg än vad det var sist i alla fall. Egentligen kan vi lägga till ett nytt layer av säkerhet där. Egentligen här då skulle vi kunna ha bygga fällor. Först då Windtrap. De här blåser de här hit. Vi tar när de går där. Och då ska de ramla dit. Och sen då så är det en dörr i vägen. Oj, nu är det fanns low. Det är så här, upp. Backup funding in operation. Aha, jag fick 10 000 extra bara för att jag inte var klar med operationsrummet. Sen då ska vi länka de här. Hallå, länka. Ja, tack. Dit och dit. Och sen ska båda gå hit. Så. Tror det där blir bra.
Och där är det då slut för idag. Ni får gärna lämna en kommentar vad ni tycker, om det var en bra idé att fortsätta så här eller inte. Jag har ju kvar Steven sen gammalt, men det blev ju helt förstört. Så får jag tacka så mycket för att ni har tittat, så ses vi i nästa avsnitt. Hej!